starten, helt klart. Då har vi problem med just för tillfället kan jag nog kanske säga att hon kommer nog ladda på ganska bra där ned från fjärde placeringen och försöka ta sig upp och avancera lite grann. Vi får se vad som händer. Sked och fötter. Ingolf Karlsson är fortfarande i ledning i alla fall före Louise Olsenfjärd hos motorklubb. Åsa Karolin från Tidaholms motorklubb på tredje plats och så har vi då Malin Karlsson som är på en fjärde plats. Och så det var nästan så att Ingolf Karlsson gjorde bort sig lite grann där i nedgången på främslingan. Han gled ut lite grann där, men han fick ordning på det i alla fall. Fortfarande Ingolf Karlsson och Isolsen på en andra plats. Platsen är då Malin Karlsson, Eko Folkens klubb. Och så har vi då Åsa Karlin från Tidaholms motorklubb som är på fjärde platsen. Vi ska se om Isolsen kan lyckas ta sig i kapp Ingolf Karlsson. Ja, det var nästan så att han slår runt där borta. Går upp på två hjul, det är lite spårigt. Han kom utanför det lite grann Ingolf Karlsson. Men än så länge så håller han sig på hjulen. Och inte vid sidan av honom heller. Läge och ta sig kanske förbi på utsidan till mig. Jag är vänster. Ta sig kapp och förbi Ingolf Karlsson. Men då får hon gasa utav hundan om det ska gå. Men man vet aldrig. Allting kan hända. Jag ska inte säga någonting förrän det är för sent så att säga. Nu glider han ut igen. Ingolf Karlsson är lösa. Nej, inte tillräckligt. Han ska tappa så mycket så att han tappar någon placering eller liknande. Han tar sig tillbaka in i spåret igen. Vi har en kurva kvar då för Ingolf Karlsson för sin motorklubb som kommer att gå hem och räcka en gång. 7 poäng. 5 poäng åt Malin Karlsson från Eksjö Folkets klubb. Ska vi ha in Louise Olsén på en tredje plats och 4 poäng. Det får hon där. Ska vi ha in Åsa Karlin och Ida Holm.